Varmt välkomna ska ni vara till hållbarhetsanalysen med Sasha Beslik. Idag ska vi kolla på Atlas Copco och AstraZeneca. Och med mig för att göra det här har jag såklart Sasha. Varmt välkommen hit, Sasha. Tusen tack, Kajsa. Alltid spännande att vara med och titta på väldigt intressanta bolag. Jag tänkte att vi skulle börja att prata lite grann om Atlas Copco. Så jag lämnar över ordet till dig, Sasha. Tusen tack. Atlas Copco är ett traditionellt verkstadsbolag i Sverige. Har funnits hur länge som helst. Stabil. Men innan jag börjar berätta om hur bra eller dåliga de är, så är det kanske bra för de som tittar och vet vad är det man tittar på. När det gäller verkstadsbolag så tittar man dels på hur de hanterar sina anställda, vilket oftast brukar vara arbetsintensiva processer, men har väldigt många anställda. Som i Atlas-fallet så har man ungefär 48 000 anställda jämfört med många andra bolag som har mycket, mycket mindre antal anställda, till exempel runt 20 ungefär. Man tittar på vilken typ av affärsetik de har, hur ser de till att den här verksamheten sköts utifrån ett ägarstyrningsperspektiv. Och så tittar man naturligtvis på vilka typer av produkter och tjänster det här bolaget levererar. Som till exempel i Atlas Copco-fallet, industriella verktyg och kompressormaskiner som de säljer över hela världen. Atlas är ett bra bolag, ett stabilt bolag. Satsat mycket mer på utveckling, research and development än många av deras konkurrenter. Ungefär 3,5% jämfört med 2,4% kopplat till deras konkurrenter. Har ungefär, som jag sa, mellan 43 000 anställda. Bolaget är ISO 14001 certifierad. Har jobbat ganska länge med att lyfta fram deras verktyg, industriella verktyg, så mycket mer effektiva än konkurrenterna. Och det har ju också bidragit till att de har tagit nya marknadsandelar på olika platser i världen genom att de kan erbjuda verktyg som kan dra ner klimatpåverkan. Det gör ju också att det här bolaget har och ligger idag på 1,8 grader i affärsmodellen, vilket är helt fantastiskt för ett verkstadsbolag. Nu med detta sagt ska man också säga att det kanske inte nödvändigtvis inkluderar alla scope 3 utsläpp, men ändå väldigt, väldigt bra siffra för ett verkstadsbolag. Ligger bra till internationellt som många andra svenska bolag. Stabil ägarstyrning, har ökat antal anställda under senare tid, har inte egentligen drabbats så mycket av covid. Nu är det frågan vad som händer i relation till Ryssland och hur stor den delen av marknaden de har, men jag tror inte att det är så stor påverkan. Skulle du säga att det finns några svagheter när det kommer till Atlas Copco? Det låter som att det är ett väldigt bra bolag utifrån ESG-perspektiv här. Det är ett stabilt bolag. De har ju jobbat under ganska många år. De gör affärer över hela världen och oftast i branscher, till exempel i gruvbranschen och på många andra ställen i världen där det finns ganska höga risker för korruption och mutor och andra typer av affärsetiska utmaningar. Och de har varit väldigt duktiga på att introducera både riktlinjer och tydliga regler hur man ska göra det här. Och det ansvaret sitter ju både i bolagsledningen och hos styrelsen. Så det är en sån här... Det är inte på något sätt en stor risk, men det är en risk som man ska tänka på när man investerar i industribolag av den här typen. Atlas får en 9. Det är ett bra betyg för dem. De är ju ratade väldigt bra internationellt också. De får en 9 av oss. Dels för att de ligger bra till när det gäller temperatur, alltså utvecklingen på affärsmodellsidan. Och dels också att de tillverkar verktyg som hjälper till att adressera klimatförändringar. Göra de här industriella processerna mer effektiva. Skulle du själv ha med Atlas Copco i din portfölj? Alla dagar i veckan. Då tar vi och tittar på bolag nummer 2 som är läkemedelsjätten AstraZeneca. Hur pass bra är de på hållbarhet egentligen? Du vet, när man tittar på läkemedelsbolag så tittar man ju dels på tillverkningen, det vill säga var någonstans tillverkar de sina läkemedel och på vilket sätt tar de hänsyn både när det gäller vattenhanteringen och utsläpp och så vidare. Och så tittar man naturligtvis på den affärsetiska delen. Läkemedelsbolag EU har haft utmaningar när det gäller korruption på massa olika ställen. Astra är ett bra bolag, ett stabilt företag, har jobbat mycket med att erbjuda läkemedel till de grupper låginkomstländer framförallt och skapa förutsättningar för de här människorna att få läkemedel till drägliga priser. 33% av deras marknaden är ju på tillväxtmarknaden där
många av de här marknaderna är låginkomstmarknader. Däremot så har Astra under de senaste 2 åren haft lite utmaningar. När de lanserade den här covid-medicinen då, eller vaccinet, så orsakade det ungefär cirka, den information jag har tillgång till, ungefär 75 dödsfall i relation till det här. Och det här har ju drabbat bolaget på olika sätt. Dels att de inte är med i matchen längre för att kunna liksom tillhandahålla det här vaccinet på olika marknader, därför att det finns ett stort frågetecken kring säkerheten. Men sen är det också ytterligare en sak som är intressant i det här, och det är att de har ju skänkt bort alltså ungefär 1 miljard vaccindoser liksom till låginkomstländer till ingen pris. Och frågan är vad som kommer hända med de här vaccinerna i och med att det finns ganska stort frågetecken kring säkerheten. Sen finns det en sak som är kanske viktigt att notera för ett läkemedelsbolag. Det är att när man gör olika typer av inspektioner på läkemedelsbolag för att säkerställa kvalitet i de processerna, så har Astra sedan 2018 haft ungefär 483 anmärkningar på kvalitetsprocesser. Och det här är inte ovanligt. Alltså det här är någonting som förekommer. Men det tyder ju bara på att det finns områden där Astra kan bli mycket, mycket bättre. Ja, vad är det för typ av anmärkningar som du sysslar till? Ja, detaljerna kan ju röra sig om allt om liksom kvalitet på processerna eller olika typer av anmärkningar från olika, alltså, läkemedelsbolag regleras ju naturligtvis av Läkemedelsverket i olika länder, och de har ju olika typer av anmärkningar, och det som är kanske mest intressant är framförallt om man tittar på den här typen av bolag och utifrån ett hållbarhetsperspektiv, så tittar man på dels hur de hanterar sina huvudsakliga miljö- och affärsetiska risker, men också liksom hur ser deras processer ut. Och det här bara indikerar ju att det finns ett förbättringsområde så att säga hos Astra. Affärsmodellen ligger på strax över 2 grader. Också bra för våra läkemedelsbolag. Bra för att vara läkemedelsbolag. Återigen, nypa salt. Vi vet inte hur stor andel av scope 3 liksom utsläpp är där. Men dock viktigt att poängtera att de har en bra ägarstyrning, att de har tydliga mål, och det är ett bolag som har levererat över tiden. De får en 7a. Och det får de ju framförallt på grund av, jag skulle ha gett dem en 8, men jag tror att det här relationen till covid-vaccinen och den säkerheten, alltså brist på liksom information om hur stort är det här problemet, är fortfarande lite oklart. Så det tror jag kan drabba dem på sikt. Men bidrar inte också det faktum att AstraZeneca är en av de bolagen som faktiskt har varit med då och skänkt och sa över en miljard vaccin till utvecklingsländer. Jag menar, det är kanske med och bidrar till att de får ett lite bättre ESG-betyg av oss. Det gör det, och jag tror att man ska ju ha i åtanke att läkemedelsbolagen under covid-pandemin har tjänat otroligt stora pengar på alltså att tillverka de här vaccinerna. Och bolag som ser till att tillhandahålla vaccinerna till de liksom grupperna i världen, i samhällen, i olika delar av världen som inte har råd att göra det är otroligt, otroligt viktigt. Det är det. Tack så jättemycket för att du var med idag, Sasha. Vi jobbar oss vidare ner på OMX-listan nästa gång och tar 2 nya bolag. Tack, Kajsa.